har jag akkurat sitter och pratat om vissa filmsvikna som ska vara uppe i Norrland och jag tror det som vi då har ser det så är det ett spännande projekt och till filmer sen så att ska börja i hur vikna och gå så följde det som man hejer lag och ser det. Ja, helt säkert. Det är löst åt det. Jag släpper visa ner uppe i Norrland hos någon till löst åt det go karmar och sånt. Men det är alla faktiskt som har sett han Aron men i visst inte hur långt går att säga. Hur ser det så nökt eller är det något som du vantar faktiskt väl motor? Jag hoppas att alltså jag börjar filma för en år sedan så jag ser näka ofta nu att det är nog trött ran. Men jag glömmer väl att så reaktioner till hinnan. Man har alltså jag sitter klippt den och la så eller lunch nu. Att man är inte så sen där blindar. Så då kör det kritisk kommer allt. Ja, success inspirerade. Vad handlar filmen om? Jag kan fortälja det stort att det är inspirerad av internet och tålen som vi brukar på nu som MySpace och Facebook och bara så Amazon och så det här ting bara all den informationen och vitan eller det som lägger ut om till showen alltså bara mer alltså då lägger ut det showen så mer lärt helt an till känna eller så här vi har sända där lösningar out till du är forskjellige hemsidor och så sånt till dem så Amazon och köpte den flöve mer flöv köper mer rekommenderade så också det handlar ju om att jag hålling om kanske framtiden att kanske kan ta ge där akkurat precis det du bruk för visst du följde chatten inte så ja men så poppar också upp igen så vet jag akkurat du bruk för